Ta bollen ner, du kan ta bollen av en här bra. Ta bollen ner, ta bollen! Slå den då, Louise. Gå. Bra. Ta det fickan. Kom på bortre. Bra, IP. Bra, tjejer. Elin, Elin. Stäng kanten. Elin. Stäng kanten i presset. Louise, måste bara bestämma det där. Börja inte nej. Gör någonting ordentligt. Kom ner, kom ner. Melissa, Elin dubblar. Bra, IP. Härligt. Julia, fall framför JP, Julia. Julia. Ja. Kom Linnea. Hej. Kör Linnea. Bra, kör Julia! Där, och sätt ut och kör Elin hela vägen, rösta! Elin, våga! Bra, framåt! Bra, kom igen, ös på nu! Bra, den har vi vänder där! Fyll på, den har vi vänder där! Bra, den har vi, bra! Bra, Johanna, ta henne, Johanna, håll henne! Det är bra. Greta, rätt sida om din tjej. Johanna, du har din tjej. Kajsa, du går dit. Våga dibbla. Efter flippa. Släpp inte mig. Gå dit! Stopp! Hunt till Elin. Tuffare Elin. Mycket tuffare. Bra. Det är bra. Snabbt. Först på bollen! Bra! Är det boll? Ta bollen Julia, lätta! Bra Julia, våga Elin, sätt upp rygg! Kom igen nu! Det är bra, ös på nu Lola! Bra, lite hårdare, slå inte bort det! Bra! Ja! Är det bra tjejer? Det är bra tjejer! Fortsätt! Anna! Fortsätt nu, AIK! Bredd, Elin! Kom ut med Elin på linjen! Håll varsin, rusa inte! Kom upp! Lea bakom dig! Louise, kom upp lite! Lea, visa dig! Inte glömma dig! Visar hela tiden delta. Framåt Elin, framåt in i straffområdet. Det är bra. Det är bra Jessica. Johanna, du måste följa henne hela tiden. Strunta i bollen, följ henne. Den har vi. Bra. Nej, det är synd. Hanna! Hanna! Okej, okay. När hon har slagit en pass, skit i vad bollen är. Kommer lite längre på den! Direkt där, Hanna! Hon är ledig! Vendela, gå dit, Kajsa, fyll på här! Backa med hem till Melissa, utreda JP! Kajsa, du har ingen nu, nu står du någonstans mitt emellan. Backa hem här nu. Jag kommer visa dig. Bra, du går dit. Louise, ha koll här. Jag pratar Linnea! Bra tjejer! Bra! Gå isär Linnea, Elin, gå isär! Johanna följer din kille! Tjej. Var hon någonstans? Ja, jag vet inte, bakom målet. Bakom målet? Ja. Varför då? Jag vet inte. Alltså, i stolpen. Kvall Melissa, switcha positionen, du blir på back nu Kvall. Ja, hej, positiv! Du är mitt i Melissa. Nelly in i bollen. Bra, där! Den har vi Nelly, den har vi Nelly. Fram mot Elia! Elin! Bra! Glöm! Gå till
Elin, ta bollen Elin! Hela vägen! Kör Elin! Johanna! Bra! Johanna, nu tar du henne! Nu tar du henne! Bra, slå bra, henne! Jo, jo. Bra, Jojo! Bra, bra! Gör henne! Bra! Nej, det är synd. Bra, vända! Vänta, ta längst henne! Längst andan! Ta några meter så kastar du fickan! Bra, har vi! Bra, vända hela vägen! Bra! Johanna, du följer henne! Anna, Johanna, nej! Johanna, du följer 12-an, du bilder. Ja. Bra, har vi. Bra. Bra, gå dit, Nelly. Ja! Ja! Bra tjejer! Fuck! Johanna, du byter till nummer 12 där nu. Ta bollen längre mot försvaret, vi sätter passningen bara. Det är långt kvar. Ta det lugnt. Greta närmare din sig, strunta i boll. Vi tar varsin. Bra har vi. Har vi Nelly? Nej, är det Johanna? Backa hem Lea! Ta din spelare! Hårdare Louise! Ja, bra! Bra Jessica! Kom igen! Bra Johanna! Lea visar dig! Bra, bra en till! Bra jobb Angela! Slå det! Nelly går! Bra! Bra, slå på bort sig! Hårt! Bra! Det är din vända! Ta din vända! Lea, ha koll på henne! Jippe! Jag får läst ut där. Vi ser Elin! Har vi? Rätt sida. Bra, den har vi. Ta fram den! Johanna spelbar! Bra, ta fram! Vända mål! Nej. Syn tjejer. Varsin spelare! Ja, gå dit då! Tomt. Kom igen nu! Gå Nelly! Hallå. En gång till. Jävla sen. Jippe, du vänster ytter. Spring. Bra Vendela. Louise, du är beredd att fylla på här. Bra, den har vi. Nej, det är sen Johanna. Långt kvar nu! Vendela, mitt. Spelboll! Mitt. Gå ner som back. Bra! Lea, mitt! Bra, Lea. Elin närmare! Spel bara, Louise! Snacka med henne! Bra! Kan vi visa oss vilka tjejer? Lea, jobba! Gå dit! På fötterna! Retur, Lea, retur! Bra, Greta! Dra på fötterna, JP! Bra, gå dit! Lyft upp tjejer, kom inte ner för långt! Den har vi, Nelly! Bra! Fart, slå den! Slå den! Bra, gå! Du är mot den, gör den där, på insidan! Bra, kom på bort, bra! Bra, en till! Gå dit, Nelly! Hårt, sju!
Bra, Nelly. Bra. Det är bra. Johanna, du ligger längst bak. Se till att ligga sist. Kom igen nu. Bra, Nelly. Kom igen nu. Bra, rätt sida, Greta! Titta inte. Det är synd. Uff. Bra tjejer, bra tjejer. Kom igen tjejer! Elin! Lea då! Lea har vi. Jag tar vi bollen ut. Lea har din spelare! Lea, kom igen! Tappa dojan. Greta. Kom igen då. Ursäkta Kvall. Den är första passen, Lisa. Den bredare JP. Bredare, tror jag inte. Bra Lolo. Bra. Elin, det är din. Det hinner ta målvakten, Kajsa. JP. Bra boysarna. Har en bra vinkel att ta in bollen. Nu står du bakom henne. Filippa, vi byter vid läge. Varsin nu spelare. Elin, JP, dubbla. Melissa, nej. Bra avstånd. Nelly, slå in den en gång. In på målvakt. Slå in den. Men varför tar du inte sats, ja. Nelly? Varför? Men du behöver inte lägga bollen. Hej, gör du spelbara? Melissa, delta! Bra. Nelly Fälde spelar här. Rätt sida med henne. Nej. Nej. Bra Jessica! Johanna och Lea, byt plats! Johanna och Lea, byt plats! Innan stöt! Hög! Spelbar, bra! Där, nu tar vi bollen! Ta bollen! Bra, gå Nelly! Håll bakom dig, Greta! JP, delta! Johanna, ta din spelare! Rätt sida, Nelly! Rätt sida! Det var det, Johanna! JP, Linnea! Starten är mycket tidigare, så du har bröstet inåt! Elin, gör sig spelbar! Gå dit, två mål! Gå dit! Ta det lugnt nu, Jessica. Har vi koll? Kom upp längre. Louise. Bra, visa dig. Ja! Kanten, gå då, Louise! Stå inte still! Press nu. Nu sätter vi pressen. Där, bra. Jättebra. Bra. Bra försök, tjejer. Bra, tjejer. Jättebra, boysarna. Stå stilla med bollen. Johanna, lägg på din. Varsin snabbt hem, Kajsa, på din backa, Kajsa! Det där är ditt, eller? Bra period, AIK! Avsev och spelbara! Bra, Linnea! Där, jättebra! Det var gå dit då, hela vägen. Bra. Nu har vi vänner där, vi har det. Ja. Bra.
Bra, stick då. Gå ner fickan, gå Nelly, gå Nelly! Gå Nelly, bra. Nelly, fart, fart, fart. Nelly, kom igen nu, tufft det! Bra Nelly! Bra Nelly! Ja, du får inte förlora den där. Hem Nelly, det är din spelare! Det är IP, det är din kval, bra! Upp i fel håll, passar bollen! Bra, gå vänner! Gå, kom igen nu! Bra Elin! Bra, gå dit, gå dit, gå dit! Tidigare pass! Bra, det är din Vendela! Gå Kajsa, lyft upp tjejen! Visar i vinkeln! Visar hela vägen ut. Bra, upp igen, upp igen! Ja, så! Så! Kom! Jag slutar med att stå. Kom igen nu, boysarna! Vit som tack! Hela vägen nu. Bra, låt den höga. Bra. Louise, kolla! Kolla, fri på huvudet! Nej. Jaga, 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 jaga. Bollen. Det är bra. Flippa. Flippa. Ta den bollen framåt. Sluta spela bollen bakåt. Bra Johanna. Bra Johanna. Bra Gitta, bra beslut. Eller hur? Nu får vi lite förbannad. Johanna, kom och dricka snabbt. Först på den här bollen. Flippa. Det är 3 minuter kvar. Stäng kanten här i pressen nu. Nej, kom upp, kom upp, kom upp, kom upp, kom upp. Närmare flippa, närmare flippa. Ja, gör vi något direkt, Louise. Ta ytan direkt, ta ytan direkt. Visa dig, Greta. Gå, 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 Greta, gå emellan. Pressen, sätt pressen. Slå den emellan. Bra, bra, bra. Det är din Greta. Det är din Greta. Välj för mig! Bra, kör hela vägen, Nova! Jättebra, Melissa! Jättebra, Melissa! Tveka inte nu! Bra, bra! Ta långt! Ta långt! Upp, upp, Johanna! Ta långt! Bra! Sätter över, gå vänner! Anna! Gå dit! Johanna, du måste komma upp lite! Bra! Kom igen! Visa dig, domaren! Måste få spark, tack! Kom och drick tjejer snabbt alla! Greta, gå! Nej, nej, nej! Tillbaks! Nej, Julia, Julia! Spela ner bollen till dem! Spela ner bollen till dem! Johanna! Kobal! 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 Spela ner bollen till dem! Vi får den! Mål i sig! Kolla bakom dig då! Lippa mitten, lippa mitten, stäng bort dig! Spelaren! Ja! Stanna där, stanna där! Bra. Anna! Kämpa nu. Bra. Fortsätt. Bra, har vi hårt in. Bra. Bra, kom igen. Bra, hittar vi någon Johanna spelbar. Bra. Det är din Kajsa. Kom igen. Trampa nu. Nova, täck din spelare. Och så vann det. Kom igen. Backen Nova, rätt sida spelare. Nova pratar, slöp den Nova! Gå dit, gå dit, gå dit, gå dit! Det är bra, det är bra. Hårt, hårt, hårt! Bra, Lois! Greta! I läge! Ta det lugnt, lyft upp, stopp! Lea tar! Kom igen nu! Lea tar! Pressa. Bra, Greta! Nej! Bra, Greta! Kom igen, Greta! Hem, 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 hem! Spelbar, Hanna! Det är spelbar! Bra, den har vi. Vända, vända, gå på. Nu tar din spelare här, Greta.
Vända dig, har du? Vi slipar, vi visar dig. Så ja. Bra! Vändla, du är ensam. Kom igen, vändla. Du är ensam, du är före. Du är före. Bra. Inte hålla, Elin. Elin, du får passa bollen tillbaka till Hanna för att plocka upp den. Johanna, slå in den med en gång. Bara sats och slå in den. Filippa, exakt. Jättebra, Filippa. Bra, Elin. Har vi koll på varsin? Kovall, du kan ha koll på första lista. Vi har varsin. Hej, AIK. Ta det lugnt. Vi kan hitta den framåt. Johanna, försök på lite här. Melissa, ta ett steg ner. Melissa! Kajsa, kom in. Spring in och nicka in den här. Oh, bra tjejer! Försök i alla fall. Ja. Bra kämpat tjejer! Bra kämpat!